Här kommer tredje videon som handlar om andelar och förändringar och potenser också för matte 1. Och den här videon handlar om procentenheter. Jag tänker introducera procentenheter genom ett litet problem eller så. Det är nämligen så att om man vill beskriva skillnader mellan andelar så kan det bli ganska lurigt språkmässigt. Om vi har två partier i riksdagen. Ett parti har 10% av folkets röster och ett annat parti har 20% av rösterna. Ska man då säga att det andra partiet är 10% eller 100% större än det första? Det ena 10%, det andra 20%. Och det är lite lurigt för liksom det skiljer 10% här emellan, men det är också så att det här är dubbelt så stort. Dubbelt så stort är 100% mer. Och det finns ett rätt svar. Det är det som är lurigt med det här också. Eller lite spännande kanske. Att säga något, antingen är det så att det är fel att säga att det är 10% större, eller så är det fel att säga att det är 100% större. Fundera på det. Du kan pausa videon om du vill och sen så kör vi vidare. Svaret på det här är att parti B är 100% större. Det är det enda som är korrekt att säga faktiskt. De är dubbelt så stora och därför är de 100% större. Däremot så kan man säga att de är 10% steg större, om man vill det. De är 10% steg större än parti A. Men i matte och statistik så säger man inte procentsteg, utan man säger procentenheter istället för procentsteg. Liksom ett fint ord för att säga så här många procent skiljer det mellan de här två andelarna. Sådär. Så när man vill jämföra andelar så blir man tvungen att prata om procentenheter om man pratar om faktiska procenten som det skiljer mellan dem. Vi tar ett exempel på det. Det här är lite påhittad statistik, men jag tror att det kanske stämmer. Ungefär. Från 2013 till 2014 minskade andelen elever på skolan som röker från 7,1% till 5,4%. Hur stor är minskningen? Svara både i procent och i procentenheter. Okej. Det visar sig att det enkla här det är att räkna procentenheterna. För att om det minskar från 7,2 till 5,4% så kan vi räkna ut hur många steg procentsteg det skiljer. Det är 1,8 procentenheter. Tada, klart. Om vi ska räkna på minskningen i procent, liksom prata om andelar här, hur stor andel av de som rökte har slutat röka eller så måste vi kolla på andelen istället. Då tar vi det här välbekanta sambandet som jag hoppas att du känner att det här är någorlunda självklart nu för tiden. Vi vet inte hur stor andel som fortfarande röker, vi kallar den för A. Från början så var det 7,2% av eleverna som rökte. Det var det som vi startade med, man kan kalla det för det hela i det här sammanhanget om man vill det. Efteråt så var det 5,4% som rökte. Här kan vi, om vi känner för det, se procent som någon form av enhet. Så har vi liksom en kvot mellan två procenttal, då får vi en andel. Vi får en ekvation av det här, löser den och får fram att A är 0,75. Det betyder att det är 75% av eleverna som fortfarande röker. Om det nu är samma elever, det är inte säkert. Om 75% av eleverna, av de elever som har rökt innan fortfarande röker, då är minskningen 25% i så fall. Det är mest för att illustrera skillnaden mellan procentenheter och procent. Det kanske blir lite knepiga beräkningar här, men förhoppningsvis hänger med på det ändå. Så, vi kan svara på det här. Minskningen är 1,8 procentenheter eller 25%. Man kan också säga att 1,8 procentenheter, det vill säga 25% eller något sånt. Båda de här är rätt, de beskriver samma förändring, men de beskriver förändringen på två olika sätt. Så, om vi sammanfattar. Procentenheter används för att beskriva skillnad i andelar. Och procent är alltid en andel som är en kvot, medan procentenheter är en skillnad mellan två andelar, det vill säga en differens när du tar någonting minus någonting annat. Det lurar här egentligen att hålla isär procent och procentenheter, inte att göra själva beräkningarna. Så, det var det. Procentenheter. Du kan få som extra uppgift att till nästa vecka eller någonting lyssna på radio eller kolla tidningar och se om du hör folk säga fel mellan, eller när de skulle sagt procentenheter där de egentligen säger procent. Det hör man då och då. Förhoppningsvis förstår man vad de menar i alla fall. Vi ses. Hej då!